Hallå, Anders heter jag. Jag tänkte att vi skulle kolla på min Stenberg KEV. Jag tror den heter KEV 600. Den här finns även som någon slags kombimaskin med cirkelsåg och fräs och grejer på, men den här är bara rikt och planhyvel. Den tillverkas mellan 55 och 68. Jag vet inte exakt när den här tillverkades. Jag tror att motorn är på 3 kW och det är en trefasmotor förstås. Jag köpte den här hyven för något år sedan när jag skulle hyvla golvplank till mitt matrum. Det var plankor som vi hade sågat upp själva som var alldeles för tjocka men som hade kupat sig, och så tänkte jag att lika bra att köpa en ordentlig hyvel så kan vi hyvla ner det till 40 mm i det här fallet då. Vi börjar med att planhyvla. Man låser fast planhyvlingsbordet ovanför kutten med hjälp av de här pelarna. Dels sitter det en stor pelare längst bort och sen en liten rörlig pelare längst mot kameran här. De här två skruvarna låser bryggan. Och sen hänger planhyvlingsbordet så att säga i bryggan. Mellan de två små spakarna bakom skyddet, kutterskyddet, så sitter det en grej som en till spak som du kan använda för att justera kutterhöjden med. Men kutterhöjden ska ju vara i samma höjd som utmatningsbordet i princip. Den ska vara lite högre. Nu ställer vi in så att inmatningsbordet är så lågt ner som möjligt. Och sen så ställer jag ner planhyvelbordet så att den liksom är ungefär lika tjockt som materialet som man ska mata in. När vi ska mäta hur tjockt vi ska planhyvla så kan vi använda oss av ett litet mått. Antingen mäter vi på sidan av mot utmatningsbordet, för det är så tjockt stycket kommer att bli när vi har matat igenom. Eller så bara sänker man ner planhyvelbordet på en kloss och så rucklar man den fram och tillbaka så kollar så att den så att det är 65 mm i det här fallet. Och sen låser vi planhyvelbordet med de här rattarna som sitter här uppe. Nu låser jag fast själva överdelen så att den är helt stabil. Och sen låser jag den även så att den inte kan åka upp och ner. För att det kommer komma tryck underifrån nu när vi fäller upp valsarna här. Inmatningsvalsen och utmatningsvalsen. Det slår även på verket för att mata fram stycket in i hyveln. Det är ID-start så att du vrider spaken en liten bit först för att starta motorn med bara en fas och sen drar du hela vägen för att båda faserna ska kicka igång. Det finns spärrtänder som gör att stycket inte kan kastas bakåt och det gör att när du matar in det så kan du inte mata ut det igen när du har kört in stycket under planhjulbordet. Planhyvlingen funkar så att inmatningsvalsen trycker upp stycket emot planhyvlingsbordet. Och då ligger det platt emot planhyvlingsbordet och kutten avverkar det som sticker ner så att säga. Men inmatningsvalsen sitter på fjädrar så att den liksom kan röra sig lite grann beroende på att stycket inte då är hyvlat på den inmatningsdelen. Den är också tandad som man ser och utmatningsvalsen är slät. Så när du har ställt in en höjd så låser du bordet fast. För annars så trycker inmatningsvalsen upp bordet. Man ser att det börjar påspruta en massa spån här och man ser även på ytan på hyvlingen att den är väldigt knottrig så här. Då har det blivit för mycket spån under och då gräver man bort lite grann och blåser lite grann. Då ser man direkt att det blir mycket bättre resultat. För att spånet åker liksom upp vid kutten och pressas in mellan kniven och stycket, så men det blir väldigt bra när man blåser rent. Rullen som sitter på planhyvelbordet är full av kåda tror jag, så att det har blivit lite trångt när man ska dra ut mina plankor, men jag tror också att den går att justera. Det finns en broms på maskinen som gör att du kan, när du drar strömställaren åt motsatt håll mot när du slår på den, så bromsar den ner. Nu ska vi ställa om den till rikthyvling. Då lossar vi på den här pelaren förstås. Låser upp den i det läget, sen kan vi skjuta bort planhyvelbordet. Drar ner, matar verket. Det stänger också av
valsarna som matar fram. Och så tillbaka med anhållet. Den här maskinen är tillverkad mellan 1955 och 1968 tror jag. Och den är otroligt välbyggd, men den saknar all form av spånsugstänk. Så att allt hamnar bara rakt ner på golvet. Men det blir ganska grova spån och inte alldeles för dammigt, så att har du någonting som kan ligga på golvet och suga upp liksom smådammet eller fästa någonting på insidan, så är det säkert ganska bra. Jag ska bygga någon form av grej med plyfönder som samlar upp allt det här. Men jag har hyvlat 40 kvadrat golv i den här utan någon som helst dammspånuppsamling, så att ja, rest in peace lungorna. Man låser fast anhållet med en skruv. Det håller sig väldigt bra. Det går att vinkla det anhållet också, men jag har aldrig använt vinklingsfunktionen någon gång. Stenberg KV 600 dyker upp ibland på auktionssidor och jag har hittat exakt en manual till den, och jag tänkte att jag skulle göra en video om den när jag har använt den ett tag. Jag är ingen expert, men jag har åtminstone använt den ganska länge. Och är det någon som kan någonting mer, så är det bara att skriva i kommentarerna förstås. Är man duktig och ordentlig så ska man använda det skyddet som går över själva kutten för att man inte ska kunna få in fingrar och annat i kutterstålet. Men det är inte alltid man sitter ut. Jag tror att hyven väger strax över ett ton, 1,2 fick jag höra, men jag vet osäker på hur pass bra det stämmer. Men det är massivt gjutjärn i stora delar. Den går att flytta runt med en vanlig pallkärra, så att det är ganska lätt att flytta runt den. Jag rekommenderar att sätta någon form av gummipuckar under fötterna på den, så att inte vibrationerna går ner i betonggolvet alldeles för mycket. Plus att det är det minsta lilla ojämnhet så står den och vickar. Maskinen tar väldigt lång tid på sig att stänga av sig efter att man har slagit av strömmen. Så det är väldigt bra att använda bromsen som finns på strömknappen. Jag har slipat över 40 kvadrat golv med den här. Otroligt mycket, många vändor igenom. Och jag har inte slipat knivarna en enda gång. En av de första sakerna jag gjorde var att hyvla en skruv. Det går ju förstås att ta loss det och slipa. Men jag har helt enkelt bara hyvlat sidan om den. Den ligger så pass långt ut mot den här kanten. Så att det är 600 mm knivar, så att man har ganska stor plats att hyvla. Tack för att du tog det så här långt. Om det är någonting du kan om den här hyven, så är det bara att höra av sig i kommentarerna som sagt. Det vore jättekul att veta mer. På återseende.